anda, pon. Vieni, amor. Vieni. Oh. Non la ho. Mia. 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 Hur svårt kan det vara? Nummer 35. Trea, femma. Ja! Jag har ju varit två hönsar som är två kvar hur länge som helst. Ja. Har du passat kartongerna nu? Så nu smäller den här stället. Ni får såg och hårt i handen. 3 och 3. 33. Nej, men nu ger mig 55. Jag ber ge mig 55. 3 och 8. 38. Bingo! Nej! Bingo, nej, jag hade det så. Vänta, bingo. Oj, oj, nej, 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 nej!